Idolprofilen och Melodifestivalstjärnan Axel Schylström, 25, klättrade upp på ett tåg sommaren 2012 och fick 16 000 volt genom kroppen. Efter den fruktansvärda olyckan har artisten delat med sig av kampen på sociala medier och berättat öppet om smärtan han lider av. Under våren tvingades Schylström genomgå en ny operation i benet på grund av skadorna. Det har med min olycka för länge sedan att göra. Jag har haft problem med foten länge och det har bara blivit värre och värre. Därför har en operation varit oundviklig, har Axel Schylström berättat. Efter en lång väntan och stort tålamod berättar Axel Schylström nu att han har kunnat lägga kryckorna åt sidan och börjat springa igen. 7 veckor senare är gips, spikar och kryckor borta. Och operation nummer typ 250 000 är avklarat, skriver han i ett inlägg på Fårstöd från flickvännen. Men det är en tuff kamp som Axel Schylström går igenom och artisten berättar att han jobbar hårt med rehabiliteringen. Men att det går framåt, det var mycket som skulle göras och det är en jobbig rehab. Men nu har jag kunnat börja springa och träna så det känns jättebra, berättar Axel Schylström för henne. Han hyllar även sin flickvän, Malin Halvardsson, som är sjukgymnast, för hur hon stöttar honom genom den svåra tiden. Hon ser till att jag inte slarvar. Jag blir torterad varje dag med övningar, säger han till tidningen och fortsätter. Det är verkligen en lyx att ha en tjej som är sjukgymnast just nu, berättar Axel Schylström. På Instagram kan fansen följa Axel Schylströms kamp genom den tuffa tiden och han delar med sig av både gamla och nya bilder från sjukhuset och hur rehabiliteringen går framåt. Axel Schylström var en av låtskrivarna bakom Montrose bidrag i Melodifestivalen 2018 och var på plats under delfinalen i Malmö dit han kom i kryckor. Jag har varit med om värre smärta. Nu är det bara det att jag blir väldigt trött i armarna av att hoppa omkring, sa han då.